Det är jag som är Maria Kraka och min bok Den magiska milen, den riktar sig till alla som springer. Den vänder sig till nybörjaren som vill ha hjälp och stöd i hur man kan tänka och hur man ska göra för att komma igång med sin löpning. Men den vänder sig minst lika mycket till den erfarna löparen som vill ha ny inspiration och vägledning i hur man kan träna för att förbättra sin löpning. Milen, en härlig utmaning. Som kan ge dig fysisk hälsa, självförtroende och bekräftelse när du klarar av det som du har bestämt dig för att göra. Jag har i den magiska milen skapat ett träningsprogram på 3 olika nivåer som sträcker sig över ett helt år. Det är enkelt att följa och du kommer vecka för vecka i ett stadigt lugnt tempo framåt. Genom varierad träning bli en bättre, starkare och snabbare löpare.